kvällens titelmatch i bantamvikt. Vi börjar med den blå hörnan. Detta är en mycket aggressiv och farlig brasiliansk fighter. Han har gått 8 vinster, 4 förluster. Han har bara en gång tagit sig förbi första ronden. Han har aldrig gått till domslut. Han representerar Icon B i Schweiz. Han heter Vladimir Sosa! Hans motståndare är den blå ringaren, en man från Göteborg. Han är Sveriges högst rankade bantamviktare och han har rekord på 6 vinster och endast en förlust. Han tävlar för GBM MMA, Sirwan Kakai. Det är väldigt kul att se att det inte är inte burop för våran gäst. Nej, precis. Sosa där, utan det är inte ett burop, det är en trevlig publik. Men Marco Ervasti som pratar, som dömer de här matcherna nu. Här är vi igång. Titelbältet alltså i The Zone. Bantamvikt. Fina sparkarna som vi såg förra The Zone också. Han bara matade in och kom ihåg då. Det var det hans trademark. Oof, ja, det var också bra spark. Tillbaka. Snyggt. Bra oh, vilket knä! Den satt. Sirwan vill ju nog inte åka ner på backen. Nej. Han coachar dem, jag tror det på portugisiska där borta. Jag vet inte vad han säger. Jag måste öva upp. Gå en kurs till nästa gång. Ja. Ja, lite knän mot benen. Alltså, det är ingen idag som har gett någon utdelning egentligen. Det är mer för att skapa vinklar. Och jag ska se vad han gör här, tycker du? Ja, han ska få bort ryggen, precis som Tor Troeng gjorde i sin match, att få till underhook, overhook och sen flytta bort rumpan från buren och snurra ut och blir den. Ah, det skulle vara på väg där, men om han kan dra. Ja, han försöker ju, men det, han behöver kombinera, precis, kombinera slag. Kan vara svårt att dra en giljotin. Men den sitter ju väldigt bra, men jag tror inte han kommer få den alltså. Nej, det blir nedtagning. Ja, han ställer sig upp. Bra jobbat. Nu så han fortsätter ju att driva på där. Det vi märkte förra matchen som Sirwan gjorde här var att han ju lyssnar ju väldigt mycket på sina coacher. Kan byta teknik väldigt lätt. Ja, ett livtag och kan ta ner. Oj, oj, oj. Vi ser här nu. Ändå där i markgamet. Han kämpar med att försöka trycka bort armen, ja. Jag skulle gissa att Sirwan vill ta sig härifrån, men han känner ju på väg att passera. Ja. Han vandrar ju med sina fötter men ut och han har många positioner. Han har vi, armen. Där har vi en god omoplata på väg. Precis. Och passar sig riktigt bra där. Ja, han är giftig på backen, absolut. Och här ser vi hans overhook som han har där. Den sitter tungt. Alltså, om man inte kan det här så är ju omoplata ju när han så att säga. Ja, där är det farligt. Ja, han tar sig ur. Han får en vinkel på armen. Så ser man kommer där igen. Ja, nu har vi det brassarna med benlåsen igen. Ja. Passa ryggen, passa ryggen. Han ser väldigt vass ut. Oh, där sitter benet väldigt konstigt. Bra slag där. Ja, jajamän. Han sitter här, det är konstigt att han inte flyttar på sig där. Han släpper inte lite, han har sitt grepp nu. Han tar vad som helst i ansiktet nästan. Tryck på knät, säger han. Jaja. Hans knä sitter väldigt illa till, jag ser inte riktigt. Ja,
Ja, bra. Oj. Bra han skyddar sig nog. Det är ingenting som riktigt där var en träff, tror jag, va? Åh, han går på hårt nu, Sivan. Han faktiskt att han inte klantar till sig nu. Precis det man för nu. Ja, inga riktiga träffar, men... Sosa måste ju försvara sig också, men det... Han ser ju inte helt superstressad ut. Han går ju på lås hela tiden. Ja, det är ju så underhållande. Jag tror att Sivan verkligen får passa hela tiden. Men han ser ju väldigt avslappnad ut och inte rädd för att släppa sina händer. Nej. Vilket också är viktigt. Nu kommer han ta upp dem snart. Snart är ronden slut. Arbetar vidare, han arbetar bra, gör han. Oj. Nej, snygg teknik. Nej, time. Bra match där, Marcus. Ja, båda var ju relativt nära att avsluta. Silva med slag och Sosa med sina submissions. Ganska lika i stil, tycker jag faktiskt. Jag visste inte vad jag hade. Det känns som de är väldigt lika fast de har sina spetsar. Ja. De är lite vassare på varsin del. Som sagt, han har ju... attacker och hot hela tiden från backen, Brassen, vilket säkert är så även Sirvan har, men just nu blir det ju typiskt här när man såg det på Claudemir. Han värjde ju sig, Sirvan, väldigt bra på backen ändå. Här kan vi se, han har ju livtag där. Här tar han jättefin nedtagning ändå. Men det är inte lätt att ta ner honom. Nej. Så sådär. Där väldigt... har vi exempel på Omo Plata som pratade förut, att han liksom får med sig armen och vänder över den. Går en vinkel på den. Han sätter den fast väldigt hårt med foten där. Han kommer liksom inte ut. Ja, alltså en väldigt konstig vinkel där. Det kanske inte var någon brist för klapp, men väldigt konstigt. Här har han ju på väldigt hårt. Ja, det är bra. Även om inte något träffar kanske helt rent, men det är definitivt träffar. Ja, men här har gick till Sirvan i mina ögon. Ja, det måste man säga. Andra ronden. Alltså titelfight det här. Bantamvikt i The Song Fighting Championship. Uff. Uff. Snygg rundspark där. Nu börjar Sosa ge tillbaka med lite sparkar. Absolut. Han har utan tvekan ett toppgame ju. Och det är... Ah, fin. Stark i clinchen. Ja, han går på nedtagning, Sivan. Han gör det. Han är uppsatt respektlös egentligen, men han är inte rädd. Oj! Ja, snyggt. Mycket snyggt. Akta dig så att du åker på något igen nu. Ja, det är en cross. Nej, han kommer runt bra. Ja, fint tekniskt. Men får han passa sig igen. Precis. Ryggen, han har strytning. Han har halsen. Han har halsen. Ja, den är inte långt borta där. Det behöver han passa sig, Sivan. Nej, han tror inte. Ja, bra. Han är tekniskt väldigt bra detta. Kul. Passa trägen nu. Passa nu här. Akta armen. Jag tror han vill komma loss därifrån, Sivan, alltså. Ja, han är ute, ser ut som. Och så tar han med. Han måste flytta bort om han går bort från det här. Han har det där jobbiga. Han vandrar hela tiden liksom uppåt. Akta benen. Hejluk. Akta. Sivan får han attackerar ändå vid rätt tillfällen. Bra slag. Nej, ja. Snyggt. Men han sitter inte. Nej, han försvarar sig väldigt bra, Sosa. Sen om det är dominant och han gör det som är rätt, så får han inte in träffarna riktigt. Men det räcker med en. Det räcker med en. Men det räcker med att han missar ett slag och hamnar i en position där Sosa kan kontra, och då kan det gå väldigt fort. Men han har ju visat på väldigt bra submissionförsvar hittills. Absolut. Mycket att tänka. Snyggt.
attackerar med armen igen. Man ser att han letar efter den under ryggen. Ja. Typisk grappling för att lägga upp ett svep. Där ser vi. Precis, han har det. Och armen. Armen. Där behöver han trycka upp på honom och sen dra loss armen. Ja, han kommer loss. Bra Sirvan där, det är rutinerat att han ja, väldigt, väldigt duktig. Han är farlig hela tiden så även om det är Sirvan som ligger på topp och som slår. Passerar, försöker. Petar liksom in butterflyen direkt, mitt butterflyen där för att jag liksom arbetar mot svep. Jag förstår inte riktigt, jag kanske hade velat att Sirvan kunde ställa sig upp för han har fått väldigt bra utdelning på det stående fighting. Sen så är klart att om du bara backar ur så kommer Sousa gå väldigt hårt på sina nedtagningar, eller på sina lås. Men du får aldrig bli passiv utan du Nej, men han är så stark också där. Sousa, han har liksom underhooken hela tiden på Sirvans högerarm. Man ser ju Sirvan försöker kliva över hela tiden. Han kommer inte riktigt förbi. Sousa tar tillbaks garden hela tiden. Nu har han inte lyckats få in så mycket slag i den sista minuten. Nu säger domaren till honom att de måste jobba. Det är ju bra att han ställer sig upp så här för att då kan han explodera upp och få slag i ansiktet. Nej, där bryter han. Stopp. Det är för mycket inaktivitet. Det här är bra för Sirvan. Jag tror det är bra för Sirvan. Bort från och nu är det Sousa som går på. Ja. Man kan göra som Thor Troeng nu att backa ut, eller som Mats faktiskt gjorde, Mats mot Thor, att han backa ut, bang bang slå och så in igen för att ändra tempo, byta tempo. Inte bara stå och trycka helt hela tiden. Det var andra ronden. Svårdömt. Svårdömt, måste jag säga. Väldigt tajt. Jag är lite inne på din linje där att Sirvan var lite för länge alltså på backen. Han borde... Ja, jag kan nog tänka att... Det är lätt att sitta här vid sidan om och säga detta, men jag tycker att Sirvan har större styrka stående. Och när han möter en sån väl meriterad kille på backen så blir det. Och hur duktig han än är så blir det liksom... Ja, för oss som sitter här så får vi lite ont i magen varje gång han är på backen med Sousa. Orolig blir man. Ja, precis. Och det borde ju räcka för men han har ju undvikit alla försök han gjort hittills. Så varför skulle han inte kunna ta fler, men det är klart. Absolut. Tredje raden i The Song Fighting Championship. Title fight, bantamvikt, Vladimir Sousa från Schweiz mot Sirvan Kakai, Göteborg MMA. Vladimir går ju framåt hela tiden. Absolut. Jag har ju... Och han får ju upp då Sirvan mot buren, vilket är precis det han vill. Släpp henne, kom igen, så ja. Ja, knäna där, vet du, de fria knäna är fina. Han har huvudet där med att stående giljotin. Det
Det är så här mycket av matchen har sett ut, upptryckta mot buren. Ja, domaren här, Marco, är nästan på väg in och börjar bryta för passivitet. Det blir förlåst. Håller han buren, äter fingrarna. Där har vi hans clinch igen. Han får inte knä där. Det gjorde han. Ja, det var domaren såg nog. Han satt närmare där. Han kanske inte hade handen i backen. Nej. Här har han giljotinen igen. Det man har sett i UFC senaste tiden är ju att när de hamnar i en giljotin så sätter den ena killen ner handen i backen. Precis, för att inte få, för då får man inte knä i huvudet. Jag tycker det är jämnt. I tredje ronden, man får inte glömma det också. Håll på här i... Ja, det är Silvans klassiska spark som är så jädra fin. Där är sparken. Ja, snyggt. Nu vill han... Oj, bra, bra. Upp. Nu har han kommit igång ordentligt. Passa dig nu, håll balansen. Oj! Ja, där kommer han. Nu går han på ordentligt. Nu har han, nu har han det. Längs. Han ska inte känns, hamna i galen. Nej, man vill inte att han ska klättra in i den galen igen. Behöver de jobba. Alltså, pressen är ju alldeles för trygg i den galen. Ja, man kan backa ut där igen. Men sant, du får inte dra det ut för då kommer... Absolut. Armbarsen och trianglarna direkt som en brev på posten. Utan du måste ju attackera och sen pang ställa dig upp. Precis. Här ser vi nu klättrar han igen. Farligt, just det här, klättra med hög guard hela tiden. Det är ju väldigt besvärande som sagt. För det är så armbågar många attacker därifrån. Armbågar är ju inte tillåtet. Nej. Var på gränsen där. Där är farligt. Det är armen precis där. Han måste ta sig ur det här är farligt. Det här är farligt. Helt, ja. Alltså, han går ju in och ut i de här attackerings... Bra press med huvudet här. Det här arbetar han ju helt rätt, va? Men som sagt, han klättrar hela tiden högt med sin gard. Och då kommer attackerna. Som du säger nu, han måste ta sig härifrån. Eller avsluta härifrån med slag. Precis så här. Lite ground and pound. Och nu arbetar ju bästen. Han har hookat ena benet nu. Jag skulle vilja säga att Silvan strålar ut. Sträcker ut sitt vänsterben, ja, precis. Annars är det svepförsök och det kan vara låtsförsök. Nu tar Lotto med. Ja, passivitet igen. Nu. Ja, lite ont i benet. Nu kommer nog en benspark igen, tror jag. Kom igen då. Nu, där ja. Det är mindre minuter kvar nu. Nu gäller det. Han försöker ge igen nu. Ja, han träffar Silva nu. Han är bra. Absolut. Oj. Där blir en träff. Det går ju det. Kom igen. Han går ju framåt här. Oh! Där. Där har ju fin clinch. Oj! Ja, han går på riktigt hårt. Ja, bra nu. Oj! Nu har han den. Nu gäller det. Ja. Sista rycket nu. Kom igen. Kör, kör. Jag börjar få in. Om man bryter när som helst. Nej! Ja, precis! Där tog han nog. Där tror jag han tog det. Det var så jämnt i ronderna, va? Så att det rycket var nog precis. Alltså det var ju sekunder från att Marco tänkte bryta där. Ja, han var på väg in att bryta. Sen skulle jag nog säga att han bröt inte för att han har sett lite passiv ut hela tiden vid en sån här situationer. Ja. Men han verkar kunna ta mer slag än vad... Såg lite konstigt ut härifrån. Jag undrar lite varför inte Marco bröt där. Men, förmodligen för att han liksom helt enkelt skyddade sig. Att det satt inte, va? Såg värre ut än vad det är. Men ja.
Ändå vi kan säga att Marco är ju en rutinerad domare. Så ja, han har suttit i de här situationerna massa gånger innan. Vi litar ju på han som omdöme. Men nu blev det inte knockout utan det blev decision, verkar det som. Och nu pratar domarna. Undrar vad de pratar om nu. Här ser vi ju. Men han var ju absolut mest dominant därifrån vad det gäller att attackera uppifrån på toppen. Ja. Nu pratar Marco med coacherna till Sosa. Nej, coacherna till Sirvan Kakai här. Jag undrar vad det är. Ja, nu får vi... Bruselius brukar ju förklara situationen väldigt bra, våran ringannouncer. Så vi får nog reda exakt på vad det hände till under matchen. Precis, var det någonting här? Vi hade en diskussion förut här om det var ett knä kanske. Ja. Vi ser. Denna match är inte domslut, men innan jag till känna igen detta får jag höra en varm applåd för bägge dessa fighters. Domarna löper med denna 30-27 Kakai. 30-27 Kakai och 29-28 för vinnare. Kakai, som därmed också tar titelbältet här i Swan Fighter Championship. Och då vet vi att han kommer komma tillbaka. Ja, underbart. Om inte han nu får ett kontrakt på UFC som en annan har fått här, då får man ändå över bältet. Ja, lite snöpt att han inte fick knockouten, men det spelar mindre roll. Man fick ju se den gamla Kakai när han började mata benen. Absolut.